1347. Vad säger den? Rita grafen till f av x lika med 3x upphöjt till 2, så drar vi 4,6x och därmed 3,2. På räknaren gör en skiss av grafen, ska jag titta. Jag vet inte varför måste man göra skiss, men okej. Kanske göra era skrivblock, men jag gör bara med min räknare. Okej, ska vi göra vad som de vill. De ville 3x upphöjt till 2, subtrahera 4,6x och därmed 3,2. Har jag lagt rätt nu? Det var rätt. Sen ni skulle rita den. Draw. Där är den. Aron säger att ekvationen 3x upphöjt till 2 minus 4,6 x plus 3,2 är lika med 0. Saknar reella lösningar. Hur vet ni det? Jo då. Om vi har något ställe, det skulle den här grafen träffar x-axeln. Men det gör den inte. Så vi har inget värde på x. På x när y är lika med 0. Det finns inget där. Det finns inte där. Ja, det stämmer. Arons påstående stämmer.